Tusentals abortmotståndare från hela landet kom idag till Stockholm för att demonstrera. Det är den snabbt växande Ja till livet-rörelsen som har organiserat demonstrationen som möttes av motdemonstranter. Med bussar från hela landet kom de för att protestera mot den nuvarande lagstiftningen om fri abort. De möttes av abortförespråkare som inte hade fått tillstånd för motdemonstrationer. Det uppstod en del tumult på sina håll och 11 motdemonstranter greps av polisen som dock lyckades släppa fram abortmotståndarna till Sergels torg. Får man kolla på de här 60-åriga gubbarna och 17-åriga killarna som står där nere och verkligen ser frälsta ut och skriker ja till livet, ja det är livet. Det är så jävla förbannat för att de har ingen rätt att lägga sig i vad jag gör. För att det är mitt val och mitt ansvar. De är killar, vad fan, de vet inte ens hur det är. Ja till livet-rörelsen som organiserat demonstrationen mot abort har vuxit mycket snabbt sedan starten för drygt 3 år sedan. Idag har den 15 000 medlemmar i Sverige. Livet börjar vid befruktningen. Därför anser jag att det är fel med abort. Anser du att abort är mord? Ja, ja. Jag tycker det är så många som har alldeles för svaga skäl egentligen. Så du tycker inte att det ska upp till kvinnan att bestämma över sin egen kropp? Ja, om de ska bestämma över sin egen kropp då kan de ju se till att de inte blir med barn och inte skaffa till ett annan kropp i sin egen. Ja till livet-rörelsen stöds av flera frikyrkosamfund, bland annat Pingströrelsen och Livets ord. Antiabortkampanjen bedriver de bland annat i skolor runt om i landet. Jag vill stå upp för det ofödda barnet. Tycker du att man ska förbjuda helt abort i Sverige? Ja, det tycker jag. Även vid våldtäkt? Ja. Det är kanske inte alla som ställer upp som vi nu som står här och demonstrerar utanför, men vi har fått positiv respons på gatorna. Vi har delat ut flygblad och så här, kvinnor, främst från kvinnor som säger bra tjejer, bra att ni gör något. Så jag tror inte, de kanske ser många ut nu, men de kommer aldrig få igenom. Men det är klart att de är ett hot. De är ett hot ändå.